God morgon och välkomna ska ni vara till Myndigheten för delaktighetswebinarium om e-tjänster och delaktighet. Nu under den här timmen så kommer ni få höra tre olika kommuner i Sverige som jobbar på olika sätt med digitalisering. Vi kommer få höra vad de gjort för att lyckas, hur de har misslyckats, men framförallt vad de har lärt sig av digitaliseringen och processen och utvecklingen. Ni ska bland annat få höra om projektet där hemlösa har fått vara med och skapa sin egen digitala tjänst. Ni ska få höra om hur fördomar gjorde att man utvecklade tjänster som inte alls användes av dem de var utvecklade för, men av andra och gjorde succé där. Och så kommer ni få höra om hur kommuner tillsammans faktiskt både kan bli starka och snabba. Medverkande idag är Arne Fredholm som är IT-arkitekt på avdelningen för IT och digitalisering i Stockholms stad. Hej! Hej, hej. Vi har också Kalle Pettersson som är utvecklingschef på socialförvaltningen i Helsingborg. Vi har Karin Wiklund som är enhetschef på digitala kontoret i Skellefteå. Och timmen avslutas sen med några ord från myndighetens fördelaktighetsgeneraldirektör Malin Ekman Aldén. Och jag som leder här, jag heter Karin Adelsköld. Jag är teknikjournalist och jag har haft digitalisering som fokus sedan 1994. Och jag brukar oftast inte säga det för då brukar folk veta hur gammal jag är. Men jag har i alla fall gjort det sedan i mitten av 90-talet. Och det har ju hänt en del sedan dess, både med nätet och med mig. Men det ska det inte handla om nu. Alla ni som tittar på YouTube, ni ser att ni har en chatt där. Ni får jättegärna ställa frågor till oss under hela timmen. Eller kommentera någonting annat. Det går också jättebra. Om ni vill så kan ni också använda era egna sociala medier och ställa frågor eller kommentera. Då kan ni märka inlägget med hashtag MFD. Jag tänkte bara att vi skulle börja med att säga någonting om vad e-tjänster är. Alltså vad menar vi när vi pratar om e-tjänster? Socialstyrelsen har sedan 7 år tillbaka varje år sammanfattat utvecklingen av e-hälsa och välfärdsteknik i kommunerna i en rapport. Och i den så väljer man att definiera begreppet e-tjänst som en tjänst som förmedlas elektroniskt. Och tjänsten ska också vara interaktiv, vilket innebär alltså att den sker i någon form av dialog eller att det sker någon form av dialog mellan den enskilde och personal eller tjänsteperson. Med e-tjänster menar man till exempel inte informationstexter eller blanketter som har publicerats på kommunens webbplats. Inte heller tjänster som enbart är avsedda för personal. Och hur ser det ut då med e-tjänster i Sveriges kommuner? Ja, den vanligaste tjänsten som angavs i Socialstyrelsens rapport när man tittade om hur det såg ut, det var den tjänsten som används av invånare som vill lämna synpunkter eller klagomål. Men allt fler kommuner har de senaste åren också börjat ta emot elektroniska biståndsansökningar till exempel. Och det handlar framförallt om ekonomiskt bistånd men också inom äldreomsorgen och funktionshinderområdet. Och den digitala mognaden kan man säga skiljer sig från kommun till kommun. Men man kan ju säga att det finns väldigt, väldigt mycket mer att göra. Totalt så är det 1/3 som uppgav att de inte hade någon tjänst inom något område inom socialtjänsten i kommunen bland annat. Och bara 14% av e-tjänsterna använder e-tjänsten i alla områden i kommunen. Men positivt, och det är ändå det vi ska vara, så kan man säga att en majoritet av Sveriges kommuner, cirka 70%, har tagit fram digitaliseringsplaner eller liknande för att inom en snar framtid kunna bedriva planerad verksamhetsutveckling digitalt. Och man har också avsatt personalresurser för att driva utveckling av e-hälsa, välfärdsteknik och digitalisering. Och det är ju bra. Rent generellt då så är det ju så att vi använder internet väldigt, väldigt mycket. Nästan 95% av alla svenskar använder internet på något sätt. Och det visar den årliga rapporten Svenskarna och internet som Internetstiftelsen presenterar varje år. Men om man då tittar på målgruppen med funktionsnedsättning, som det också ska handla om idag, så är internetanvändningen mycket lägre i genomsnittet i många fall.
Rapporten Svenskarna och med funktionsnedsättning och internet som kom 2019 och gjordes av Begripsam och Post- och telestyrelsen, så kan man se att det till och med har blivit svårare för personer med funktionsnedsättning att använda vissa e-tjänster de senaste 2 åren, trots att vissa tjänster har varit utvecklade för just dem från början. Vad jag försöker säga är att digitaliseringen erbjuder fantastiska möjligheter till inkludering, men kan samtidigt också leda till utanförskap om de inte utformas på rätt sätt. Så hur utformar man? Var börjar man? Och hur följer man upp? Vilka är framgångsfaktorerna och vilka hinder finns att ta ställning till och hänsyn till? Ja, det ska det handla om nu, och glöm inte att ställa frågor eller kommentera, så blir vi jätteglada. Nu ska jag inte prata mycket mer, utan nu ska vi vända oss till panelen. Och jag tänkte att vi skulle börja med att gå laget runt. Så här jobbar vi med e-tjänster i vår kommun, och så på det här sättet är jag involverad i det. Och Arne, du ska få börja. Jaha, tack. Varsågod. Tack. Jag är IT-arkitekt och har jobbat med stadens e-tjänsteplattformar och våra e-tjänster i närmare 10 år. Jag ska inte säga att vi var först, men vi var väl ganska tidigt. Jag tror att Helsingborg exempelvis var före oss, vilket inte är så konstigt i sig att vi inte var först, även om vi är stora. Just storleken gör att man kanske ibland är lite tröga i starten. Men vi har ju då hela tiden jobbat med den här typen av frågor. Jag och en kollega som tidigare jobbade på vår kommunikationsavdelning har alltid sagt då till våra utvecklare att det är viktigt med tillgänglighet. Sen att vi då inte har fyllt upp det tidigare på samma sätt. Det gör vi nu tack vare den här tillgänglighetsanpassningen och lagen som har kommit, vilket är väldigt, väldigt bra. Vi har ju då tagit fram den här plattformen och utvecklat det här utvecklarramverket för tekniker, för de utvecklare, så att alla utvecklar på samma sätt, och trycker väldigt noga på att det ska vara tillgängligt på alla sätt och vis. Så att folk med personer med olika typer av funktionshinder ska kunna följa med i våra e-tjänster och följa dem. Vi har ju då, sen är det ju då verksamheterna som verksamheter som själva sen avgör när de ska digitalisera och hur de vill digitalisera sina processer i olika typer av tjänster. Och vi har idag närmare ett 80-tal olika e-tjänster, för allt från omsorg, ansökningar av olika slag och även en del tjänster för företagande. Och genomgående är att vi vill och kräver av utvecklarna att de ska vara tillgängliga för, ja, för alla, kan man kortfattat säga. Tack. Kalle Pettersson i Helsingborg. Hej. Hallå, hallå. Tack för att jag fick vara här. Mycket trevlig tillställning. Berätta, hur jobbar ni med digitalisering i kommunen och e-tjänster, och vad är din roll i det? Ja, men Helsingborg jobbar ju väldigt mycket med digitalisering och var ju väldigt tidiga med att komma igång med olika former av e-tjänster, och är förmodligen förhållandevis långt framme vad det gäller e-tjänster och digitalisering i offentlig sektor överlag. Så, men det jag jobbar väldigt mycket med och det jag har som uppdrag för som utvecklingschef inom socialtjänster, det är just den här delen att skapa de här digitala tjänsterna som kanske är mer inkluderande. Och med mer inkluderande tänker vi väl lite på att vi, all den socialtjänst vi bedriver, försöker vi ju förändra från att ha ett, ja, men någon form av syn på invånaren som ett passivt objekt som ska transporteras genom vår fördefinierade process, till att vända på det. Att invånaren är ett, ska bli ett aktivt subjekt i relationen till myndigheten. Och då ställer du ganska höga krav på hur man skapar en digital tillgänglighet. För det handlar inte bara om att skapa om samma processer som man tidigare haft i en digital kontext. Utan det handlar om på något sätt att tydligare lyssna in invånarnas behov, invånarnas önskningar. Hur vill de att socialtjänsten ska bedrivas? Vad är det för tjänster som efterfrågas? Och att sedan gå och försöka skapa dem i en digital kontext. Det är väl det omtaget vi försöker ta när vi digitaliserar oss. Vi ska alldeles strax få höra lite mer konkret hur ni jobbar, men vi ska släppa in Karin Wiklund också i Skellefteå. Är det kallt hos er, eller? Ja, den första snön har kommit faktiskt. Det är så? Men,
men den kommer nog smälta bort. Det verkar bli regn framöver. Så. Men det brukar vara ungefär den här tiden på. Berätta, hur jobbar ni i Skellefteå och vad är din roll? Ja, men precis. Jag är ju enhetschef på en enhet som stöttar kommunens alla verksamheter i utvecklingen av e-tjänster. Även vi har lite andra arbeten också med automation och RPA och så där. Vi har en samverkan i länet där vi i Skellefteå bygger e-tjänster som vi delar med oss till andra kommuner. Vi har ju ganska små grannkommuner, bland annat Bjurholm, Sveriges minsta kommun då, på 2,500 invånare. Så att de kommunerna har ju ingen chans att kunna erbjuda e-tjänster till sina invånare om inte vi stöttar. Så den delen av verksamheten är EU-finansierad via Tillväxtverket. Och där jobbar vi kontinuerligt med delaktighet och tillgänglighetsfrågorna. Där vi nu håller på att försöka ta fram hur vi ska mäta tillgänglighet. Och vi försöker etablera en testpanel inom det här området och lite andra saker som jag ska berätta mer om. Och jag tänkte att vi ska börja med början, helt enkelt och helt logiskt. Var börjar man? Jo, om inte hos brukarna. Och då är ju Helsingborg, ni är ju ett faktiskt ganska unikt exempel på hur brukarna själva får vara med och utveckla tjänsten. Och nu får du berätta från början, Kalle. Det här började för 5-6 år sedan när ni gjort ett projekt som idag är rätt unikt faktiskt. Ja, men precis. Det handlar om vårt digitala utanförskap, som vi kallar det. Digitalt utanförskap. Där egentligen från det att vi nog byggde de här med traditionella e-tjänsterna som alla andra kommuner gjorde då på den tiden också, så började vi ta med oss och tänka att det finns ju någon grupp i det här som inte riktigt är hörda, och det är ju då våra kära brukare som vi jobbar mot. Och vi kan säga att socialtjänsten i Helsingborg är en renodlad IFO socialtjänst, och vi jobbar ju med IFO-delen av socialt arbete. Och etablerat sedan långt innan så hade vi något som vi kallar för gemensam utvecklingsgrupp, där vi bjuder in egentligen öppet vem som helst som får delta i månaden, där vi kommer till olika brukarlokaler för att diskutera socialtjänstens uppdrag, de problemen som man som brukare upplever i socialtjänsten och de idéerna man har att man skulle vilja skapa istället, så att vi på något sätt försöker lyssna in de här brukarnas tankar väldigt tidigt i processen. Och för 5-6 år sedan hade vi ett temadag på den här gemensamma utvecklingsgruppen som var just digitalisering, där vi kom till de här brukargänget, det var ett 30-tal. Och sa egentligen att ja, men vi inser att vi måste ju digitalisera oss kanske på ett bättre sätt inom socialtjänsten. Och som vanligt när vi ställer de frågorna till brukarna så blir det en ganska öppen fråga. Vad tänker ni om det? Hur tänker ni om att vi bör digitalisera socialt arbete? Och då kom ju svaret ganska snabbt från de här brukarna som var där. Där dels sa de att ja, men det är klart att ni måste göra det. Vi märker ju att ni ligger långt efter. Vi kan utföra många fler digitala tjänster och servicer framförallt i näringslivet då. Där privata företag har väldigt smidiga tjänster. Framförallt sociala medier. Men där de också sa att vissa regioner och myndigheter ligger ju längre fram än ni gör, så att det är klart att ni måste digitalisera er. Men i samma andetag sa de också att men ni måste också tänka på att det finns en grupp inom framförallt vår grupp som lever i ett ganska stort digitalt utanförskap, och de måste ni ta ansvar för också. De måste ni hantera i den här digitaliseringen så vi inte tappar dem. Och då kom ju vår fråga ganska snabbt tillbaka där vi sa att okej, men vad tänker ni att vi ska göra då? Vad har ni för idéer kring det? Och svaret från brukarna den gången blev att ja, men vi tar med oss den och funderar lite på det. Och det gjorde de. Och när vi kom tillbaka nästa månad med nästa gemensamma utvecklingsgrupp, när vi träffade människorna igen som var där, så sa de egentligen rätt snabbt att ja, men vi tog med oss den här frågan om hur ni skulle kunna jobba med det digitala utanförskapet. Och vi har funderat lite och vi har gjort en liten kartläggning bland våra brukargrupper här. Och vad vi har kunnat se, det är väl dels då det vi redan visste och det vi trodde att det var, att det finns ganska många som lever ett digitalt utanförskap. Men vad vi även upptäckte när vi gjorde den här kartläggningen i brukargrupperna, det var att det finns ju även en hel del brukare som är extremt digitalt kunniga och extremt digitalt kompetenta. Och vårt förslag är att ni hjälper oss att koppla ihop de här två grupperna med varandra så att vi kan ägna oss åt ett digitalt inkluderande eller digitalt kunskapshöjande i brukarleden där
detta görs av brukarna själva. Alltså någon form av empowerment-tanke i det. Därför att, som brukarna sa, vi tror att det kommer gå bättre om brukare lär andra brukare en digitalisering än om ni ska göra det. För att om ni tänker att ni ska göra det, då blir det precis som vanligt att att det är någon form av datasal och se där någon it-tekniker ska försöka berätta något och tappa tålamodet efter de första 5 minuterna när vi ställer frågor som inte riktigt är lämpade kanske. Men och då blir det på något sätt att vi hamnar tillbaka i kanske någon skolsituation eller någon i vårt liv i övrigt. Men om vi kan få brukare att lära brukare, då tror vi att vi kan lära oss på ett bättre sätt. Och det testade vi igång som ett projekt då för 5 år sedan och började lite smått med det och provade oss fram genom att ta in de här brukarna som de hade identifierat som väldigt kompetenta digitalt och gav dem kanske lite utrustning och lite ytterligare kompetenshöjning. Och sen lät dem finnas runt till den början i våra boenden för att kunna lära och kunna fungera som digitala coacher där. Sen testade vi också att ha dem på lite olika brukarlokaler runt om i staden för att kunna fungera som digitala coacher där. Och det gick ju bra, men det var inte förrän vi kopplade ihop oss med biblioteken i staden. Där biblioteken upptäckte att vi hade en resurs här av digitalt kompetenta personer som ville och hade möjlighet att lära om digitalitet. Ett uppdrag som biblioteken har att utföra, men kanske inte riktigt kände sig rustade för att göra det. Så att då fick vi frågan om inte de här digitala coacherna kunde befinna sig i bibliotekets lokaler och lära ut om digitalisering. Vilket ledde till att helt plötsligt var det inte bara brukare som lärde brukare om digital kompetens, utan det var ju brukare som faktiskt lärde hela Helsingborg om digital kompetens. Och det projektet lever fortfarande. Nu har vi en anställd brukare som är projektledare för det hela och är den som lägger upp utbildningarna, förfinar dem, har kontakt med alla de här digitala coacherna som vi har för att göra det här, vilket är ett 20-tal ungefär. Och en verksamhet som är oerhört spännande. Det här låter fantastiskt. Även de här brukarna som vi har med i alla våra digitala utvecklingsprojekt för att få just brukarnas syn på hur ska vi skapa de här tjänsterna. Vad är det som är värdeskapande i dem så att vi inte hoppar i galen tunna när vi ska utveckla saker. Det här är ju en solskenshistoria. Det är ett fantastiskt projekt. Men jag tänker att det har ändå krävt en hel del tillit både från er sida men också från brukarnas sida för att hitta det här sättet. Hur jobbar ni med det? Alltså det här var det självklart? Ja, men den tilliten hade vi nog byggt upp sedan tidigare. För de här gruppen har ju pågått ganska länge och vi har haft många, många olika andra projekt där vi har använt brukare för att hjälpa oss utveckla saker, där vi har kunnat arvodera dem för att vara med i olika projekt och sådär. Så att vi har byggt upp den tilliten så långt innan att vi är en socialtjänst där man upplever att man blir lyssnad på, att man upplever att man kan påverka, att man kan förändra. Så att den tilliten var som tur var uppbyggd sedan tidigare. Karin Vikgren, ingenting annat. Hur jobbar ni i Skellefteå? Där jobbar ni med insiktsarbete bland annat. Och det är ju lite liknande. Men vad säger du först om Helsingborgs arbete? Ja, men superspännande. Vi har ju en del av vår verksamhet som är EU-finansierad och vi planerar ju för ett arbete just runt digitalt utanförskap i nästa fas under 2021. Så att vi har ju fått pausa det lite grann nu på grund av covid för att man inte är ute och träffar folk på samma sätt. Men det här var ju jätteinspirerande och det ska jag absolut ta kontakt och få höra mer om konkret hur ni har jobbat med brukargrupperna. Men berätta om Skellefteås insiktsarbete. Till exempel, du jobbade med bostadsanpassning, va? Ja, det kan jag göra. Vi har i vår utvecklingsprocess, vi har tagit fram en specifik process så att vi ska kunna dela den med våra grannkommuner. Där de då är med i vissa delar av faserna men att vi i Skellefteå driver arbetet. Så att det börjar ju då med att oftast en verksamhet har en idé eller ett krav på sig att digitalisera sig. Och då kommer de till oss och frågar om hur ska vi ta oss an det här. Och då brukar vi gå ut och till invånarna och göra det vi kallar insiktsarbeten. Vi jobbar enligt service design-metodiken där... Ja, det är egentligen en behovsanalys där man jobbar antingen med enkät eller intervjuer eller fokusgrupper för att ta reda på vad invånarnas utmaningar är. Och beroende på lite storleken av, det här kan ju gälla en enskild e-tjänst och då
kanske vi går ut och frågar 7-10 personer tills vi ser att vi har fått en ganska bra bild vad den här gruppen behöver. Det är en del i det EU-projektet vi har, att vi ser en utmaning med att hitta det kommunlagom. Att vi utvecklar ju e-tjänster som en del av vår vardagliga produktion, inte i projektform. Och hur ska vi kunna använda oss av behovsanalyser mot invånarna i vardagen, och inte att det krävs extern projektmedel för att vi ska kunna göra det här, utan att det ska vara en självklarhet. Och som exempel då kan jag ju ta just bostadsanpassning, där verksamheten hade det här som pappersblankett och ville att vi skulle göra en e-tjänst. Och sen gick vi ut och frågade de här som använde, skulle skicka in då bostadsanpassningsblanketten, och det visade ju sig att det var ju inte alls de som gjorde det, utan det var ju nästan alltid arbetsterapeuterna som egentligen hade med den här blanketten och såg till att den blev ifylld och inskickad. Och då blev det ju så att vi byggde en e-tjänst åt arbetsterapeuterna istället för direkt mot invånarna. Och det var ju någonting som vi aldrig hade fått fram om vi hade bara tittat på verksamhetens behov. Så det är ju ett exempel på där verkligen vikten av att fråga invånarna vilket behov som finns. Att det kan dyka upp helt andra saker. Och det är väl en utmaning för kommunen också att kunna ta emot den här förändrade bilden. Man är ganska stark i verksamheten och har en bild av vad det vi vill ha för någonting. Och sen så kan invånarna komma och säga att det är något helt annorlunda, och då behöver ju vi kunna ändra oss. Vad säger du, Arne, om det här som du har fått höra nu? Man tror att man vet vad som behövs, men det gör man inte alls. Nej, och det är väl det som är ett bekymmer hos oss i Stockholm, som jag ser det då, som sitter väldigt centralt, långt, långt, långt ifrån verksamheterna, till skillnad från då, våra deltagare från Helsingborg och Skellefteå. Vi har ju då våra nu 13 stadsdelar som är riktigt, riktigt nära ute, nära verksamheten. De är ju ute i verkligheten. Och sen har vi då våra fackförvaltningar, då socialtjänstförvaltningen och äldreförvaltningen, som då ska hantera det här i ett mer centralt kontext. Och sen så vi då på stadsdelskontoret som sitter ännu längre bort och ska försöka förverkliga det här då med de riktlinjer och ramverk som finns. Så att, jag tycker det är jätteintressant. Och, jag ska ta med mig det här till och höra av mig till socialförvaltningen, äldreförvaltningen, och hänvisa vidare då till er för att se hur vi ska kunna jobba med det i Stockholms stad. Mm. Hur jobbar ni idag? Idag är det väldigt mycket, det är ju som sagt verksamhetsstyrt, så att stadsdelarna, de gör ju inte så mycket själva, utan det är ju fackförvaltningarna. Så att om äldreförvaltningen anser att, eller ser att det behövs något, de har exempelvis tagit fram en tjänst som heter ansökan om stöd och service då för LSS och så vidare. Den har man ju då inte marknadsfört så mycket, och nu kommer den säkert att bygga, eller den kommer att byggas om eftersom vi byter socialsystem för socialtjänsten. Vi har tagit fram något som heter omsorgsdagboken då, där anhöriga eller andra, det är ju den som det handlar om som styr, där man kan gå in och se journalanteckningar heter det, och så vidare. Och sen så har trygghetsjouren en tjänst också, och likadant så har vi då socialjouren på nätet. Där Malmö var väldigt tidiga, men jag tror den hette Sostanter på nätet eller någonting sånt där. Och den är lite spännande, hur den tjänsten togs fram. Mm. Därför att från början så kontaktade mig då från socialtjänsten, socialförvaltningen, och ville att nu ska vi ha en chatttjänst. För vi vill komma åt då, framförallt unga grabbar och tjejer med invandrarbakgrund som har problem, hedersrelaterade problem. Ja, så då bollade vi fram och tillbaka, och en grundkrav det var ju naturligtvis att när man då dödar webbläsaren så ska det inte finnas någon spår någonstans på den lokala datorn hos den här unge. Mm. Ofta då. Så att, då blev det lite tekniska krav där som vi ställde tillsammans då med verksamheten. Sen visade det sig att det var ju då en helt annan grupp som började använda den här tjänsten.
Vi trodde ju då, alltså jag med mina fördomar och även socialförvaltningen tänkte väl, ja ja, det är väl de som vi redan är kända på olika sätt som kommer att använda den här tjänsten. Men det var det inte, tvärtom. De som använder den här tjänsten, det är folk som inte har kontakt med socialtjänsten och använder den för att fråga, hur får jag tag på någon? Min man super, mina barn slår mig, ja, vad som helst. Hur får jag kontakt med någon? Och då kunna göra anonymt. Och då med hjälp av de socialsekreterare då, som sitter och kan ge råd utan att tala om vilken stadsdel de bor. Ja, men kontakta, ring din stadsdel och så vidare och så vidare. Så att där var ju den tjänst som används på ett annat sätt än vad vi trodde från början. Och det är lite spännande. Mm. Det här med fördomar, att det ibland faktiskt kan sätta hjul, käppar i hjulen alltså på utvecklingen, är ju egentligen märkligt. Egentligen borde vi ha, det finns väldigt mycket fakta och statistik och data framförallt om hur tjänsterna används och av vilka. Men det kan ändå vara svårt att komma åt. Till exempel så berättar du att när anmälan till förskola var en sån där, ja, när det blir till sist positivt överraskade. Ja. Då skulle utbildningsförvaltningen ha, det här är några år sedan nu, en ansökan till förskoleklass. Och de ville ha det enkel inloggning, det vill säga användar-ID lösenord. Nu är användar-ID och lösenord inte enkelt. Det är tvärtom väldigt krångligt, även om man kan tycka att det låter enkelt. Vi gjorde en informationssäkerhetsklassning och det visar ju då, i och med att det handlar om personuppgifter, att ska det vara certifikat, det vill säga bank-ID-inloggning. Och de sa, nej men det går inte, för vi vill ju komma åt brukare i alla områden, även då de här områdena där, ja, ni vet vilka områden jag menar. Och jag sa, jag är ledsen, vi har krav på oss här att vi måste ha, vi kan inte använda ID lösenord, utan det måste vara certifikat, det vill säga bank-ID-inloggning. Och när vi sen mätte antalet, eller de, utbildningsförvaltningen, mätte antalet ansökningar. Jag menar, man vet ju hur många sexåringar som ska börja. Då visade det sig att det var 80% av alla vårdnadshavare som hade sökt via e-tjänsten första året. Du var inne på det, Karin. Just att ni har slagit ihop IT-organisationer med verksamhetsutveckling, alltså istället för att se det som en IT-leverans, och att ni är en stor stödförvaltning. Hur skulle du säga att det gör när ni arbetar? På vilket sätt skiljer det sig från kanske Stockholm här då? Vi ska inte hänga ut er, men... Ja, men vi jobbar ju då inom IT och verksamhetsutveckling. Det är en enhet som har alla de tekniska delarna av IT-avdelningen, men också då verksamhetsutvecklare, där verksamhetsutvecklarna är de som ska vara experten på att fånga verksamhetens behov och invånarnas behov. Det är det som är min enhetsstyrka. Och som jag ser det när det gäller e-tjänster, så teknik är ju en väldigt liten del. Får vi koll på invånarnas behov och vi får koll på verksamhetens process, för det är ju faktiskt så att vi måste ju både göra det här bra för invånare, men vi måste också effektivisera våra processer i bakgrunden, helst automatisera, för att vi ska ha råd med en åldrande befolkning och få till det. Och vi behöver hitta sätt runt e-tjänster att effektivisera våra processer. Och när vi har gjort båda de här delarna, då bygger vi ju en e-tjänst som behövs. Och tekniken i sig idag är oftast ganska mycket dra och släpp och bygga ihop, så det krävs sällan någon programmeringskunskaper eller sådär. Styrning och ledarskap och få med alla också internt på processen. Hur jobbar ni där? Ja, den största utmaningen är ju ofta förändringsledningen ute i verksamheten. Kommer vi med en e-tjänst som ska digitalisera ett arbetssätt som kanske tidigare har varit baserat på papper, så krävs det ju att både vi då som verksamhetsutvecklare stöttar chefen i den här förändringen, och de som kanske själv är osäker på att ha en låg teknisk mognad till exempel. Och då måste ju vi stötta dem, och att det är så viktigt att förklara varför gör vi det här. Vi gör det här för invånarna, vi gör det för att öka tillgängligheten, vi gör det för att det ska effektivisera, och att vi är väldigt tydliga med det så att verksamheten också förstår. För i slutändan, för att få upp det här 80% som ni i Stockholm lyckades med där, då krävs det att de som jobbar med de här e-tjänsterna blir ambassadörer för sina egna tjänster. De måste prata om dem på ett sådant sätt att
folk hellre vill välja den digitala vägen för att det verkar smidigt och enkelt. Och har man då personal som jobbar som kanske säger nej men jag vet det är lite krångligt, du kan ringa istället. Nej men då har vi ju tappat dem. Och det är ju när vi kommer upp i en hög användning, det är också då som vi kan ställa om arbetssättet fullt ut. Annars är det ju ofta flera ingångar. Och vi hoppas ju att majoriteten ska välja digitala ingångar så att vi kan ha bra och vettiga alternativ för de som inte har möjlighet att använda de digitala eller vill. Man väljer ju förstås. Så det tycker jag är spännande att försöka få jobba med att få upp användningen så högt det bara går. Mm. Kalle i Helsingborg, hur skulle du säga att ni jobbar just med förändringsprocessen och driva som ledare med ledarskapet helt enkelt och få med alla i den här utvecklingen? Ja, men jag tror att det handlar om, det jobbar vi väldigt mycket med att försöka se vad är det som är värde, alltså få medarbetare och chefer identifiera vad är det som är värdeskapande i de offentliga tjänsterna som vi erbjuder och försöka fokusera mer på det här värdeskapandet. För det är ganska lätt att stirra sig blind på den interna processoptimeringen och den interna organisationen och kanske inte riktigt ta in brukarperspektivet eller vad är det som skapar värde som brukare. Ett sånt exempel av alla de här olika digitaliseringsinitiativen som vi driver i socialförvaltningen så är i stort sett alla kommer ifrån idéer som brukarna haft i grunden i de här gemensamma utvecklingsgrupper och andra forum. Förutom ett sånt initiativ, och det var faktiskt en sån motsvarande chattfunktion som vi pratade om tidigare här. Det kom några medarbetare med och sa att vi har hört att Malmö har en sån chatt och den verkar fin och Stockholm är igång och Lund är igång och det var några kommuner till. Och då tog vi med oss den idén och tänkte att det låter väl som en bra idé, det verkar ju funka sådär, och tog med oss det till våra brukare och förde fram den idén till dem att vi har pratat lite om att vi ska starta en sån chattfunktion kanske här på socialtjänsten. Vad tänker ni om det? Och den direkta frågan eller svaret tillbaka från brukarna kom sådär: ja men jättebra idé, det vore superbra, men då tänker vi oss att den chatten ska vara öppen på kvällar och helger. För det är då som vi har möjlighet att chatta mer, så att säga. Vi har ju, vår vardag är ju att vi har ju jobb och vi har ju andra åtaganden under dagtid. Så att om ni tänker att den bara ska vara öppen mellan 8:30, ja men då är det kanske inte värt att göra det. Men kan ni tänka er att det blir att ni utökar det här öppethållandet för socialförvaltningen som vi ser är en väldigt sluten förvaltning som man bara kan komma i kontakt med om man ens kan det mellan 8:30. Då vore det superbra. Men då blir det ju en annan fråga, för då tar man tillbaka det till förvaltningen och säger att jo, man brukar inte vara jättebra det, men då tänker vi så att vi måste bygga ut det till att det blir kvälls- och helgsarbeten kring den också. Och då blir det ju lite svårare att få igenom en sån idé i verksamheten om man inte börjar fokusera på det här värdeskapandet. Alltså vad är den till för? Det är inte chatten i sig som till för värde, utan det är att man ska kunna kommunicera med den när man har möjlighet. Så att än så länge har vi inte fått igång chatten, kanske av den anledningen. Vi har fått frågor här från er som tittar till dig, Arne, bland annat. Hur mäter ni hur många som har använt e-tjänsten och hur många som har pratat med handläggare istället? Oj, det var en bra fråga. Ja. När det gäller användandet av e-tjänsten så använder vi oss då av statistikverktyg, besöks för webbesök. Vi använder ett verktyg som heter Webtrends. Och där ser vi då hur många som är inne och ungefär hur länge de är inne i varje tjänst och så vidare. För övrigt sen, då vet jag faktiskt inte hur stor del som använder en specifik e-tjänst och hur många som kontaktar den här aktuella verksamheten på annat sätt. Det går ju naturligtvis att få reda på, men det är ingen aning tyvärr. Har ni gjort en ekonomisk kalkyl på vinster med användning av e-tjänster, eller har någon annan av er gjort det? Vi gjorde det. Vi hade något som hette e-tjänsteprogrammet för ett antal år sedan. Där det var ju dåvarande finansborgarrådet Kristina Axén Olin, som för övrigt fyller år idag. Hon presenterade då när hon var finansborgarråd för
ja, ganska många år sedan. Vi avsatte då 650 miljoner kronor för då vi utvecklade plattformen för e-tjänster och likadant en integrationsplattform som vi har i stan. Och verksamheterna fick då söka pengar. Och i, för att få medel då, så ingick det också att man skulle göra en beräkning på besparing i verksamheterna. Initialt gick det väl så där, ska vi livligt erkännas, men verksamheterna har väl lärt sig också då att det är inte bara lite grann som varit inne på att sparka igång en tjänst, utan det måste ju också användas både utåt mot medborgarna och även då internt då, så att man då verkligen sparar någonting, effektiviserar och använder då medarbetarna för andra saker än, om man får uttrycka sig lite brutalt, pappersarbete. Och kan vi fråga er också, för det här är ju egentligen nästa fråga också. Hur utvärdera och till och med mäta? Hur jobbar ni med det? Vi börjar med Skellefteå. Ja, vi brukar ju då, vi har ju dels statistik från e-tjänsteplattformen som vi använder, OpenE-plattform, där vi kan få då statistik på användningen av varje tjänst. Och sen jämför vi den med statistik från våra verksamhetssystem. Och så samlar vi det i en gemensam sida egentligen på vårt intranät, där vi presenterar då hur stor del av det dagliga flödet då visas kommer från våra digitala tjänster. Vi vill inte helt i mål med alla våra tjänster, men vi jobbar just nu inom samhällsbyggnadsområdet till exempel för att få upp den här statistiken. Och så håller vi nu inom vårt EU-projekt på att fundera på hur ska vi mäta tillgänglighet, att vi går framåt inom det området, att vi ökar tillgängligheten med hjälp av våra e-tjänster. Så där pågår det ett insiktsarbete med våra brukare, våra funktionshinderföreningar, som försöker hjälpa oss att hitta de här mätvärdena, eftersom det finns så många olika sätt att mäta. Och så nu, under nästa år hoppas vi kunna då etablera en testpanel från de här funktionshinderföreningarna, så att vi kan se till att våra e-tjänster blir ännu mer tillgängliga och då kunna utvärdera om det här mätsättet som vi väljer att mäta på är framgångsrikt eller inte. Kalle, i Helsingborg, hur jobbar ni där med mätning och utvärdering, uppföljning? Nej, men det är väl två perspektiv på det. Det ena är ju det här objektiva mätandet, det vill säga att om vi startar igång någon form av digital tjänst, så kan man ju se hur stor andel börjar använda den med tiden. Och vissa har ju blivit succéer, som att kunna boka tid digitalt har ju blivit väldigt, väldigt populärt. Och även kunna utföra vissa familjerättsliga delar och föräldraintyg och så vidare. Men och de delarna är väl ganska enkla att mäta, men det vi är mer intresserade av, det är ju det här värdeskapandet, som blir mer subjektivt mått på värdeskapande som vi är ute efter. Och där har vi väl inte någon tydlig modell, utan det blir ju mer hur agerar brukarna, vad säger de om dem, hur tycker de tjänsterna verkar fungera, och framförallt om de har varit med och utvecklar dem, så brukar de ju bli mer värdeskapande än om de inte varit. Så vi brukar mer titta på att hur stor andel av de här nya tjänsterna vi skapar har varit brukardrivna och användardrivna. Då kan man ju på något sätt sluta sig till att värdeskapandet bör bli högre än om de inte varit. Men det är svårt, det här subjektiva mätandet. Och ändå har vi så mycket data nu att vi borde kunna mäta bättre, eller hur? Ja, ja, absolut. Mm. Men vad heter det? Övning ger träning, som en gammal lärare sa. Mm. Vi har fått fler frågor här. Vad kommer 5G innebära för den digitala infrastrukturen för er kommuner, tror du? Oj! Ja. Det är ju kanske jättesvårt att säga. Behöver inte svara om du inte har något svar? Ja, nej, men om man ska försöka skjuta från höften lite grann då, så kan jag väl tänka mig att det handlar väl egentligen inte så mycket nya funktioner, utan mer att göra de tjänsterna som tas fram enklare, så man kan utföra dem i telefoner och så vidare, så man kan sitta då på bussar och pendeltåg och tunnelbanor och vad det nu är för något och göra sina tjänster. Det kan man ju för sig redan idag, men i och med att med 5G så kommer ju naturligtvis överföringen gå mycket fortare, vilket gör att man kan skicka mer data. Mm. Har ni diskuterat 5G i Skellefteå, Karin?
Nej, inte som en del av e-tjänstearbetet. Det har vi inte. Det pågår väl i andra forum förstås. Men jag tänker att det blir en plattform som man får utvärdera och se vad har vi nu för möjligheter när det här kommer. Kan vi göra tekniska tjänster som vi inte har kunnat göra tidigare och använda tekniken på ett nytt, smartare sätt? Precis på samma sätt som vi gör med när vi diskuterar AI till exempel. Hur kan det bidra? Eller RPA, kan vi ta in den här tekniken och väva in det i de behov som vi har sett hos invånarna? Jag har också fått en fråga och då får ni se vem som skulle vilja svara på den här. Hur arbetar ni med användartester i utvecklingen av digitala lösningar? Ingår till exempel äldre med begränsad erfarenhet? Ska jag börja i Skellefteå? Ja. Nej, men vi jobbar ju med användartester kring alla våra e-tjänster som vi bygger. Ibland i väldigt liten skala beroende på om vi har byggt någon e-tjänst för tillfälligt alkoholtillstånd till exempel. Så ser vi att det här är inte en tjänst som är på samma sätt som försörjningsstöd. Att det ska hålla över tid. Då gör vi lite enklare tester och frågar några bara som vi träffar på sådär. Men i försörjningsstöd till exempel, där jobbar vi mer kontinuerligt med invånarnas behov. Och vi tar också in insiktsarbeten från våra grannkommuner till exempel för att få en bild hur deras målgrupp ser ut. Och då blir ju följden om man har gjort ett insiktsarbete mot en gruppering att man också jobbar med användartester mot samma gruppering. Och här är ju det vi då ska ta vidare i EU-projektet att säkerställa att vi nu når en bättre målgrupp för användartester. Att vi kan ha en testpanel i någon form där vi kan ta med dem med synnedsättning, olika funktionshinder, områden och försöka säkerställa det. Och då är ju äldre en sån grupp som kan ha antingen ett eller flera olika funktionshinder. Sen tycker jag det är viktigt att man ändå inte ser äldre som en gemensam grupp. För det finns inom äldregruppen också de som tycker att det digitala är väldigt positivt. Till exempel de med hörselnedsättning där man i lugn och ro istället kan använda datorn och sitta och läsa och skriva in och så. Så jag skulle nog vilja dela upp äldre lite mer i olika målgrupper så att inte alla äldre räknas in i digitalt utanförskap. Kalle, hur jobbar ni i Helsingborg med just användartester när det gäller utvecklingen av e-tjänster? Ja, nej, men jag tänker att vi använder givetvis användartester löpande. Sådär. Men jag tror inte att det i min värld som är det viktigaste med användartester är väl att man tar med användaren redan innan man börjar skapa någonting. För då man lär sig det mesta, tror jag. För att just hur funktionaliteten i en digital tjänst är, den är förhållandevis lätt att lista ut. Men det är ju det här förarbetet och det finns ju två bra exempel jag brukar ta kring det. Ett som inte vi i Helsingborg ens har varit inblandade i, men jag lärde mig väldigt mycket av när jag jobbade med Region Värmland där man för några år sedan skulle ta fram den här hurmordu.nu-appen för BUP i Värmland. Då gjorde man ju det här förarbetet. Där hade man en idé att vi ska bygga en app som heter hurmordu där man ska kunna skatta sitt mående och kunna få en koppling in till BUP. Och när man hade jobbat ganska mycket med det och tog med det ut till såna här andra tester i en skola så var det första de här eleverna sa att ja men herregud, vem tror ni vill ladda ner en BUP-app på sin telefon? Så det gör vi ju inte. Den kommer ju floppa den där. Och då hade man ju inte tagit med sig den här frågan från början med vem ska använda den, hur bör den användas. Och liknande sak råkade vi ut för också när vi ville skapa en e-tjänst in i så man kunde se sin journal och kunde se sina bokade tider och ja, egentligen allt det här man kan tänka sig göra via rakt in i journalsystemet. Så. Då hade vi också jobbat med en sådan lösning innan vi tog in brukarna i rummet där de skulle börja testa funktionaliteten. Och det första brukaren sa var ju, men var är panikknappen? Och vare sig vi eller IT-teknikerna begrepp riktigt vad hon pratade om den här gången. Vad för panikknapp? Och det var ju det ganska naturliga svaret som man förstod sen. Att, jo, men jag har ju ingen bärbar telefon. Jag har ingen dator. Utan när jag tittar på, när jag använder digital teknik eller internet så är jag i en offentlig lokal någonstans. På en brukarförening eller på ett bibliotek. Och då kan ju vem som helst komma som jag känner eller inte känner och titta över min axel vad det är jag håller på med. Och jag vill inte visa upp min journal där eller se för någon jag känner att jag sitter och tittar på socialtjänstens webbplats här.
Då måste jag ha en panikknapp jag kan trycka på så att det ser precis normalt ut på datorn. Och det är de sakerna man lär sig när man börjar blanda in brukaren in i det eller användaren in i det. Det är saker man inte riktigt kunde föreställa sig att man efterfrågade. Mm. Arne, hur jobbar ni med användartester? Ja, jag är dessvärre inte inblandad så mycket i dem eftersom jag sitter så långt ifrån verkligheten i det avseendet. Men jag vet att när man har jobbat med vår huvudwebbsajt, Stockholm heter den nu för tiden, förlåt, jag glömmer alltid bort det. De har jobbat en hel del med användartesterna, de har tagit fram och ska vidareutveckla och nyutveckla. Huruvida man ute i verksamheterna gör användartester inför sina lanseringar av olika tjänster, det vet jag faktiskt inte. Men frågan är intressant, så ska jag definitivt ta med och föra vidare och, så att vi som sagt får adekvata och bra tjänster för medborgarna där ute. Mm. Jag tänkte att jag ska bara gå laget runt och även om vi inte ska fokusera på hinder, för de känner vi egentligen ganska mycket till. Så nu när ni har jobbat med det här ett tag, vad har ändå varit de största hindren för en lyckad digitalisering? Och vi börjar med dig, Arne. Ja, det kan vara två saker. För det första så kan det ju då vara att verksamheten har upphandlat en utvecklande part som har sin egen uppfattning om dels hur det ska se ut, hur dialogen ska vara, färg och form, design och så vidare. Och vi försöker då förklara, nej men nu har vi den här tekniken för inloggning som ska användas. Vi har den här plattformen med den här tekniska ramverken. Och vi brukar säga att det är som en legolåda. Det finns fullt av legobitar. Om ni har varit på Legoland i Billund, man kan bygga vad som helst, men man använder Lego. Vi brukar använda det som liknelse. Det andra kan vara att verksamheterna har sin uppfattning om livet och går ut och upphandlar någon form av tjänst utanför, så att det kommer, ja, nu har vi ju då med olika lagstiftningar och sånt som gör att vi kan inte springa iväg och köpa riktigt vad som helst på gott och ont. Och likadant att det då bryter kanske mot både mot lagar och mot de ramavtal som vi har i stan. Så att det är väl två olika saker som jag har en utmaning för. Ja. Och vilka är de största framgångsfaktorerna som har gjort att ni har lyckats bra med de projekt ni har lyckats bra med i Stockholm? Jag vet inte faktiskt. Och frågan är om vi har lyckats. Ja, det är klart vi har lyckats. Men om vi hade haft bättre mätmetodik så hade vi kunnat kanske squeeza in det ännu bättre. För man kan tycka att kulturskolan lyckas med när de släpper sina kurser och det är 9000 vårdnadshavare som står i kö för att boka. Men det kanske är 9000 vårdnadshavare till som av olika orsaker tycker att det är jobbigt att stå i kö. Och att man då behöver ha andra möjligheter att komma åt det, som ett exempel. Så att, jag vet inte, det är inte alltid bäst att vara störst. Nej. Och det vet ju du, Skellefteå, också som jobbar med Sveriges minsta kommun. Att störst kanske inte är bäst, men minst är heller inte sämst, utan tillsammans då kan det bli bra. Men jag vill fråga dig först, de största hindren som du upplever för en lyckad digital succé eller för lyckad digital utveckling. Och sen också dina framgångsfaktorer som du verkligen skulle vilja trycka på. Ja, men jag tänker att det som har varit en framgångsfaktor här i Skellefteå, det är att det har varit en diskussion hos ledningen hela tiden kring digitalisering och att det finns en digital strategi som är väldigt tydlig, där man också pekar på de här sakerna, att vi ska fråga invånarna och vi ska jobba med våra interna processer, så att vi på digitala kontoret, som min enhet heter, vi har mandatet att utmana verksamheterna att effektivisera sig och ta in invånarnas behov i det här. Och det ser jag ju också som är ett största hinder om man tittar på grannkommuner. De kommuner av de små kommunerna då som lyckas bra, de får den här diskussionen. Ledningen har det här på sin agenda, man ser vikten av det. Och de personer då som ska ta emot det som vi i Skellefteå bygger, de får förutsättningar för att jobba med det här. Och det är ju både en framgångsfaktor då och ett hinder på olika sätt. Sen så ser jag väl också att inte se det här som en IT-leverans, att man inte ska placera e-tjänstutveckling på en IT-avdelning, ren IT-avdelning som bara kan jobba med de tekniska bitarna.
risken då är att det blir en form av digitisering. Man tar en blankett som förlaga, man översätter den efter verksamhetens behov och sen så är man klar. Och sen förvaltar man det här på samma sätt som ett IT-system. I längden så tror jag inte att man får ut samma effekt och samma nyttjandegrad hos invånarna. Eller att man heller effektiviserar processerna bakom. Mm. Kalle, största hinder men bästa framgångsfaktorer i Helsingborg? Ja, men jag tror att det största hindret är nog den här maktförskjutningen som blir ett resultat av en lyckad digitalisering där man släpper över ganska mycket av makten från professionen eller från tjänstepersonerna till invånaren. För det händer ju någonting där och det upplevs ofta som en ganska stor risk hos professionen, så att hur ska det här gå om brukaren får tillgång till allt det här, om brukaren kan boka sin egen tid när det passar den, och vad händer med mig och min profession och mitt arbete i det. Så att det är en väldig maktförskjutning man kan åstadkomma med hjälp av en lyckad digitalisering, som jag tänker är den vi måste komma åt, för att det är på det sättet vi kan skapa en ny offentlig sektor på något sätt. Samtidigt så att det är den största risken, skulle jag kunna säga att det är ju också den största framgångsfaktoren om man vänder på det. För att när man kan se det här värdeskapandet igen, när man kan se hur mycket brukaren faktiskt kan göra själv när den får ägande rätt över sin egen data, sitt eget material och kan styra sitt liv på ett annat sätt, då leder det ofta till att brukaren tar, eller invånaren tar, ett större ansvar genom att blivit det här aktiva subjektet man vill ställa om det hela till. Så den är dubbel, den här, tycker jag. Du håller med, Arne? Ja, absolut. Och jag blir jätteavundsjuk på både Skellefteå och Helsingborg här för det sättet att arbeta. Och där är vi... Ja, det är klart det skulle gå i Stockholm också. Men jag ser ett klar utmaning i med då vi är så stora och det är så många led innan man kommer ut i verkligheten. Även om vi då försöker naturligtvis att minimera tekniken då, som Karin var inne på i Skellefteå. Tekniken ska vara möjliggörare och inte styra. Utan det är det verksamheterna vill ha som är intressant. Och sen hoppas jag verkligen att de är ute och gör olika typer av tester och kontroller så att det blir rätt. Mm. Ja, jag hoppas att ni som tittar också har blivit inspirerade nu och vill veta mer. Jag tror att vi kommer samla en hel del länkar hos mfd.se där ni då kan läsa mer om projekten i Helsingborg, i Skellefteå och till viss del i Stockholm också. Det är inte ofta man får höra att stockholmare säger själva att de är avundsjuka på andra kommuner, men nu fick ni höra det. Stort tack för att ni var med. Och nu ska vi koppla över oss till Myndigheten för delaktighets generaldirektör Malin Ekman Aldén. Ska vi se om vi har med dig här någonstans. Här är jag. Hej. Hej. Har du lyssnat på oss? Det har jag gjort. Jättespännande har det varit. Ja. Verkligen. Vad är dina... Jag känner mig inspirerad. Ja, men vad bra. Vad är dina tankar då? Om man ska säga utifrån ett delaktighetsperspektiv också. För det har vi ju egentligen berört men kanske inte pratat rent konkret om. Och jag tänker många olika saker faktiskt. Men jag får stanna lite i vad Kalle sa. Det här med maktförskjutningen, så tänker jag att det är en rätt viktig fråga. Jag tror så här, det vet ju alla som jobbar i vård och även i omsorg, att en förutsättning för goda resultat i de insatser man gör, det är ju att personen som är mottagare av de här insatserna är väldigt delaktig, själv förstår, vill vara med, är en delskapare av det man gör. Och det spelar ingen roll vilken ålder man är i eller vilken typ av stödsituation det handlar om. Och då tänker jag att den här maktförskjutningen är helt nödvändig egentligen om vi ska få ett bra utfall av alla de investeringar vi trots allt gör i en kommun. Och med alla de uppdrag som en kommun har. Så jag tänker att släppa in medborgarna att
att göra dem till medskapare, som det kan handla om när man bygger tjänster, men också medaktörer, det är ju helt centralt egentligen för att vi ska få en offentlig verksamhet som fungerar. Det gäller väl förvisso oss i staten också, men vi är ofta lite längre ifrån då än man är i en kommun. Så då tänker jag att den här delaktigheten är extremt viktig. Och jag tänker också att det här är kanske den enda vägen att säkerställa att det finns ett starkt förtroende för det offentliga även i framtiden och att vi har att stärka demokratin i vårt land. Och jag tänker också att det här säger något till alla oss som jobbar i kommuner, regioner och stat. Att för det här vi tappar ibland fokus lite grann på vårt uppdrag. Varför sitter vi här på våra stolar? Det är ju för att tjäna, om jag får uttrycka mig högtidligt, medborgarna. Och när vi utestänger dem på olika sätt, då har vi verkligen inte gjort vårt jobb. Och det här med digitalisering är ju möjlighet att egentligen komma lite närmare det som vi borde hålla på med i den mån vi inte gör det, tänker jag. Mm. Men maktförskjutning innebär ju att man lämnar ifrån sig makten, och det är ju inte alltid så härligt att göra det. Vad krävs för att vi ska komma till stånd med den här maktförskjutningen, tror du? Handlar det om kunskap? Handlar det om vilja? Vad är kärnan, tror du? Det handlar nog som vi hörde från Skellefteå väldigt mycket om att bestämma sig och vilja. Och också förstå varför. Det är ju grunden. Och den förståelsen måste ju finnas, tänker jag, från övergripande politisk nivå ända ner på alla som arbetar väldigt på mycket på golvet, hur jag ska uttrycka det. Så att det är ju en viktig sak. Men sen tänker jag att det krävs också metoder och processer och arbetssätt. Jag tänker de här brukartesterna som vi har pratat om här är ju ett väldigt konkret exempel på att faktiskt förskjuta makten under väldigt strukturerade former. Jag tror inte vi som är anställda i de här verksamheterna är bättre än någon annan, utan vi behöver ju också hitta konkreta liksom verktyg för att skapa den maktförskjutningen. Det är inte så här att man bara ändå kommer till jobbet och så bara jag släpper kontrollen här, utan det måste ske, men det måste ske strukturerat och det måste finnas en väldigt tydlig riktning och vilja bakom, föreställer jag mig. Mm. I mars 2016 antog regeringen och SKR en vision för e-hälsoutveckling i Sverige. Den lyder: år 2025 ska Sverige vara bäst i världen på att använda digitaliseringens och e-hälsans möjligheter i syfte att underlätta för människor att uppnå en god och jämlik hälsa och välfärd samt utveckla och stärka egna resurser för ökad självständighet och delaktighet i samhällslivet. 2025, 5 år, kommer vi att lyckas? Och vi kommer vara bäst i världen? Inte säkert. Jag tänker att Sverige är bäst på ett sätt därför att vi har en offentlig sektor som vi alla är del av. Vi har en väldigt bred och jämlik, även om det finns väldigt stora, men i ett internationellt, en väldigt jämlik tillgång till det offentliga jämfört med många andra länder där det kan vara betydligt mer exklusivt och vissa grupper bara och sådär av lite olika skäl. Så på så sätt så kan även vår digitalisering på bredden kanske bli en av de bästa, men sen är det såklart att det kommer alltid finnas länder som på grund av lagstiftningsskäl eller andra saker kanske blir mer innovativa i enskilda delar. Så jag har lite gott hopp. Jag vet inte om 2025 är året, men att vi kommer att kunna bli bland de som ändå kan erbjuda digitala offentliga tjänster på ett bra sätt för en väldigt stor del av de som lever och verkar i Sverige. Det tror jag faktiskt. Mm. Stort tack, Malin, för att du var med oss nu. Och jag ska säga till er som tittar att en tredjedel av personerna med funktionsnedsättning tycks inte ha något sätt att identifiera sig digitalt. De har varken mobilt bank-ID eller någon annan e-legitimation. Det visar Socialstyrelsens rapport som jag pratade om inledningsvis. Nästa seminarium i den här serien ska handla just om e-legitimation och delaktighet. Och ni får jättegärna vara med och titta på den. Den sänder vi direkt den 2 november. Måndagen den 2 november, då alltså e-legitimation och delaktighet. Stort tack här från studion i Stockholm där det inte snöar. Nej, det gör det inte. Tack för att ni var med.